Idag så hade jag tänkt att jag ska ta och läsa upp era hemligheter. Ni har fått skriva era hemligheter till mig på Instagram och alla är självklart anonyma. Följer ni inte mig på Instagram så gör det. Här har vi vad jag heter på Instagram. Så jag ska ta upp alla frågorna tänkte jag. Ska vi se, nu har jag inte så mycket batteri på mobilen ser jag. Men det ska nog gå ändå. Ja, här har vi dem då. Och jag har inte läst igenom dem, vilket gör att det kan bli lite spännande. Men ja, jag tycker vi tar och sätter igång direkt. Första är, när jag var på en fest så gick jag på toa och då glömde jag att låsa så min farbror kom in. Men jag var 6 år då. Ja, det var ju ganska skönt att du inte var så gammal. Men ändå lite pinsamt, fast det hade ju varit mycket värre om man var äldre. Men ja, jag tror de flesta har nog glömt att låsa dörren någon gång. När jag var liten så hade jag en leksaksgrill och där hade jag sniglar i med vatten. Det var väldigt äckligt, kan jag ju säga. Hällde du alltså vatten i din leksaksgrill? Och sen sniglar och typ lekte att du lagade sniglar, eller? Antar jag. Alltså, visst, barn gör konstiga saker, det gör man. Det var lite äckligt bara. Men ja, barn gör mycket konstiga saker. Jag sov vid våran sjöbord och så kissade jag på mig och sa att det var min hund som kissade. Jag var 10. Ja, det var ju väldigt smart faktiskt, måste jag ju säga. Att det var väldigt smart att säga att det var din hund som gjorde det. Men... ja, samtidigt, jag hade väl varit ärlig och bara sagt som det var. I alla fall om det var min familj. Sen vet ju inte jag vilka du var där med. Men ja, jag får ge dig cred för det ändå, för det var ganska smart. Eller ja, i alla fall om du har en hund förresten. Men det antar jag att du har. För det står inget annat. Som liten så följde jag alltid med på mataffärer. Men varje gång äter jag godiset där. Så du följde alltså med till mataffärer. Bara för att käka godiset. Det är ju lite smart på sätt och vis. Men man får ju inte göra det. Men jag hade faktiskt många kompisar som gjorde samma sak. Och som alltid sa att man fick smaka på godiset, för annars vet man ju inte vad man ska köpa. Men nej, man får ju inte det. Men jag vet att det är många barn som tror att man faktiskt får smaka på godiset. När jag var liten var en kompis hos mig och vi cyklade. Och min kompis cyklade in i en bil. Ja. Det är ju kanske inte jättebra. Jag hoppas att det gick bra med din kompis och att det gick bra med bilen också. För annars kan det bli dyrt. Men ja, det är sånt som händer. Det här har nog hänt väldigt många barn, tror jag. När jag var liten la jag köttbullemackor i min byrålåda för att jag inte fick gå upp på natten. Ändå ganska smart. Då har du ju dina mackor klara där. Men jag hoppas att du åt dem typ samma natt som du lade dit dem, för annars blir de väldigt äckliga. Eller ja, det är väl inte kanske jättefräscht att lägga dem där överhuvudtaget, men barn är ju barn. Nästa är, en gång råkade jag spy på min lärare när jag blev magsjuk i skolan. Usch. Jätteäckligt. Men ja, nej, jag tror att det är någonting som har hänt väldigt många också. Men det där är ganska pinsamt, att råka spy på en lärare. Aj fy. Ja. Inte jättefräscht. Nästa är, jag har legat med min lärare, jag är 14 och han 21, vi träffas fast ingen vet. Det är jätteäckligt. För det första, super mega äckligt. Och för det andra, oj, det är det för lärare. Nej, det är ingen bra lärare som gör så. Alltså, fy! Jätteäckligt. Mitt råd är, sluta. Nästa är,
Jag satt på toa en gång i skolan och sen kom en kille in för att jag hade glömt att låsa dörren. Det där tror jag också är någonting som har hänt ganska många. Jag hoppas att du inte var så gammal när detta hände, för det är, alltså det är mycket, mycket värre om det skulle hända när man typ är lite äldre än yngre. För när man är yngre så tycker man inte att det är lika pinsamt och ja, det är väl inte riktigt lika pinsamt när man är mycket yngre. Men det är klart att det är aldrig kul. Det är ju alltid pinsamt. Men jag skulle tro att det där har nog hänt de flesta. Det har faktiskt inte hänt mig. Men det har hänt typ alla mina kompisar. Alltså, det har hänt typ nästan varenda människa känns det som. Så, men det är pinsamt, det är det. Hade ont i magen på kvällen och när jag vaknade så var det två fläckar på mitt sänglakan. Och sen är det en bajskorv-emoji, så jag antar att det var bajsfläckar. Ja, det var ju inte så fräscht. Och det var pinsamt. Jag hoppas typ också att du inte var jättegammal då, men jag har ingen aning. För att, alltså det är på något sätt, det är mindre pinsamt när man är liten. För att det händer så mycket konstiga saker och man tänker sig väl inte för på samma sätt när man är liten. Men det är klart att oavsett så är det jättepinsamt. Jag kan tänka mig att det inte var jättekul för den som skulle ta hand om det och tvätta det. Nej, det kan inte vara så kul. Jag hoppas i alla fall att du var hemma. För ja, det är ju värre om man inte är hemma. Nästa är det bara jag, men jag gillar typ mina pruttar. Tycker att det luktar lite nice, ha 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 ha. Det har jag faktiskt hört folk som tycker. Alltså, jag tycker det är sjukt. Och äckligt. Att man tycker det är... Alltså att man tycker att ens egna fisar luktar gott. Jag tror att det har att göra med att man vänjer sig vid lukten. Lite grann. Men sen att det luktar gott. Det kan jag inte riktigt förstå. Jag tycker det är jätteäckligt. Nej. Jag förstår inte riktigt hur du kan tycka att det luktar gott. Men jag vet att du inte är ensam om det. För jag har hört en hel del människor som faktiskt tycker att ens fisar luktar gott. Alla killar jag har gillat har varit fula som as. Alltså jag tyckte att de var snygga då. Ja. Så kan det väl vara. Men kom ihåg det, att det är inte utseendet som räknas. Alltså, man kan inte gå på utseende, det går inte, utan håll dig till att gå efter personlighet framöver. Men, ja, så kan det väl vara. Jag och min kompis gick ut i skogen och tog kort på djurbajs. Det här tror jag är ganska vanligt. Jag vet inte varför, men jag tror att det absolut inte är ovanligt. Vilket är lite konstigt, men jag tror att många... barn, i alla fall när man är barn. Jag har ingen aning om hur gammal du är eller när du gjorde detta. Men jag tror att många barn är ju väldigt nyfikna av sig. Och bajs är ju väldigt roligt när man är liten. Så att, ja. Det är nog inte helt ovanligt, men det är ganska äckligt. Jag är bisexuell men vågar inte säga till mina föräldrar för pappa är homofob. Den situationen är ju lite jobbig, men det är alltid bäst att vara ärlig. Och ja, nej, det är alltid bäst att vara ärlig. Börja med att typ hinta lite om det, så kanske det gör situationen enklare. Men ja, jag vet inte, jag har väl ingen jättebra råd direkt. Men jobbig situation. Nästa är rädd för att vara hemma själv ibland. Det kan jag säga är vanligt. Jag har haft så mycket kompisar som har tyckt att det varit så jobbigt och läskigt att vara hemma själv. Jag har själv aldrig upplevt det och jag har varit hemma själv sedan jag var liksom jätteliten. Så jag har själv aldrig upplevt det. Jag kan tycka att det nästan är, nej, skönt är det inte. Det är lite för tyst tycker jag. Men ja, det är ganska vanligt. Men det är nog bra att öva sig på det då, för det är någonting som man behöver öva på om man tycker att det är jobbigt. Sen har vi nästa. Jag är 12 år men tittar på porr ibland.
Det är nog inte så ovanligt, tror jag. Jag vet inte. Nej, men jag tror inte det är jätteovanligt faktiskt. Men ja, sen vet jag inte. Jag gjorde ju inte det när jag var 12 i alla fall. Men ja. När jag var liten så visade jag en kille, ... ja du vet. Och sen så sa han det till hela klassen. Jobbigt. Det där måste vara pinsamt. Det måste vara rejält pinsamt alltså. Fy. Jobbig situation när hela klassen vet om det sen. Därför man ska vara försiktig med vad man gör. Men i alla fall så var det allting som jag hade tänkt att läsa upp för den här gången. Och vill ni ha fler såna här videos så får ni jättegärna skriva det nere i kommentarerna. Så får jag väl fråga er igen på Instagram och efter lite fler. Så får vi se om ni har fler hemligheter att dela med er av. Som sagt, alla är ju anonyma. Det är bara jag som vet att det är ni. Fast jag vet typ inte vilken ni är. Om det inte är någon kompis som skriver det. För jag ser bara ett litet namn. När jag ser frågan som kommer upp. Men det var i alla fall allt för den här videon. Så ni får ha det så bra. Så ses vi i nästa video. Och glöm inte bort det viktigaste av allt. Att sprida kärlek. Hejdå!